Många miljövänner är lite ilskna på bankerna. Man anser att oaktsam kreditgivning har gett för mycket konsumtion, för mycket produktion, bubblor, krascher och naturligtvis för stora utsläpp. Jag vill hävda att det här håller på att förändras. Bankerna håller på att ta mer ansvar för en hållbar utveckling. Det finns två skäl till det. Det första är att bankanställda också är människor. Jag jobbar själv i bank. Även vi vill ha en hållbar utveckling, även vi vill ha en bra miljö, även vi vill ha ett klimat som fungerar på lång sikt. Och jag märker att de yngre som kommer in framförallt har ett väldigt starkt engagemang i att påverka sin arbetsgivare, banken, åt det hållet. Det andra skälet är att politiska ledare nu tydligt visar vart skåpet ska stå. G7-länderna, de stora länderna, har ju sagt att så småningom ska de sluta ta upp fossila bränslen ur marken. Vi hade Parismötet där en överväldigande majoritet av de politiska ledarna sa att man ville hålla nere den globala uppvärmningen. Ett intressant exempel är den brittiske centralbankschefen, han heter Mark Carney, som i ett tal här förleden sa att det kanske är så att de här fossila bränslena som finns i marken och som företagen idag tar upp i sina balansräkningar och räknar upp sina aktievärden med, de tillgångarna kanske inte alls är så mycket värda eftersom de inte kommer att användas. Han talade om stranded assets, sånt som ska stanna under jord. Och Mark Carney, han är ingen rödgrön, skäggig rabulist. Honom måste man ta på allvar. Han är faktiskt centralbankschef. Och när han talar, då lyssnar banker och försäkringsbolag. Allt det här betyder att den finansiella sektorn nu håller på att förändra sig. Ganska snabbt. Ett exempel. Världens största privatkapitalistiska ägare, ett amerikanskt investmentbolag som heter BlackRock. Dess chef skrev just runt till alla de företag där BlackRock äger aktier och sa att om inte ni börjar redovisa miljö- och klimateffekter av er verksamhet så kommer vi att sälja era aktier. Vapenfonderna i Sverige till exempel, de kräver också att banker och försäkringsbolag som förvaltar deras pengar ska göra det på ett hållbart sätt. Och Finansinspektionen som har uppsikt över det svenska finansiella systemet kräver att bankerna ska börja, som det heter, stresstesta sina lån, alltså se vilka klimat- och miljöeffekter det ger. Och allt det här leder till att bankerna och försäkringsbolagen faktiskt nu håller på att bli mer hållbara. Man satsar mer på hållbara investeringar. Man ger ut gröna obligationer, man investerar i förnybart och man har koll på sina processer på ett helt annat sätt än tidigare. Det här betyder naturligtvis inte att den finansiella sektorn i sig kan rädda miljön. Men det betyder faktiskt att miljön inte kan räddas utan bankerna.